Hej allihopa, idag så har jag ännu en haul till er. Som sagt, jag beställde en hel del grejer när jag fick min lön och det bara trillar in. Så igår var jag och hämtade ut 4 stycken paket och jag har en hel låda med massa roliga grejer här som jag har beställt och som jag tänkte visa er nu. Så vi kör igång helt enkelt. Jag tänkte att jag börjar med borstar. Jag beställde lite nya Real Techniques borstar från iHerb. Och jag har aldrig beställt från iHerb innan, men Real Techniques borstarna är mycket billigare där än någon annanstans tror jag. Men jag har varit lite så här osäker på om jag vågar beställa därifrån eller inte, men det gick jättebra. Det kom fram jättesnabbt. Jag tror det tog typ en och en halv vecka. Och det var billigt och jag fick dessutom rabatt och ja, jag blev jättenöjd helt enkelt. Så jag tänkte att jag ska visa borstarna jag köpte. Och dels så köpte jag deras den här Travel Essentials-kittet. För det här har jag känt att jag i alla fall velat ha den här Multitask Brush, den här rosa. Och sen har jag varit sugen på att testa den här Dome Shadow Brush också. Och då måste man ju köpa det här kittet. Så den köpte jag. Och ja, jag har känt på borstarna och de känns lika bra som de andra jag har från Real Techniques. Och ni vet ju att jag älskar Real Techniques, så nu var det mer att jag liksom ville passa på att köpa de som jag kände att jag saknade istället för att gå och tänka bara men den och den och den skulle jag vilja testa, så liksom bara köpa det så slipper jag fundera på hur de är, för jag visste ju att jag någon gång skulle köpa dem ändå. Så jag har alltså beställt de som jag helt enkelt kände att jag saknade i min kollektion, så där var de. Sen så beställde jag även deras setting brush som är en sån här liten borste som typ är bra för att sätta puder och sånt under ögonen till exempel. Sen så köpte jag även deras shading brush som är en ögonskuggsborste som jag har hört ska vara bra, så därför var jag sugen på att testa den med. Sen så köpte jag även deras kabuki brush och jag fotade alla de här grejerna och så igår till bloggen och då tar jag ut alla grejerna. Och seriöst, den här borsten, det är den mjukaste jag någonsin har känt. Alltså den är helt, alltså jag sa det till min mamma, jag skulle kunna typ ha den här bredvid sängen och bara ligga och dra över ansiktet när jag går och lägger mig, typ så mjuk är den. Alltså det är helt sjukt. Oj. Alltså den är, alltså man måste helt enkelt känna på det. Nej, jag är verkligen imponerad. Som sagt, jag har nog aldrig haft en så mjuk borste. Dessutom tycker jag den här är lite cool för man kan öppna den. Så ni ser det. Ja, så då öppnar man den och så kan man få liksom bredare resultat så typ. Så den ska bli jättespännande att testa faktiskt. Och hur den funkar med produkter och så. Men den, ja, jag är kär redan nu. Och det var alla borstarna som jag köpte. Sen fick man även med ett litet läppbalsam på köpet. Och det här är Sierra Bees Organic Pomegranate Lip Balm. Och den luktar supergott. Jag testade den lite snabbt på läpparna och den kändes väldigt bra. Så det ska bli kul att testa. Sen tänkte jag att jag skulle visa några grejer som jag köpte på Feel Unique. Och vi kan börja med foundation. Och det är den här Rimmel Wake Me Up Foundation. Och det här är en sån här foundation som väldigt många pratar om och säger att det är en jättebra budget foundation. Jag köpte den ljusaste färgen men den ser ändå ganska mörk ut, så jag får nog, jag tror att den kan passa mig nu under sommaren eftersom jag har fått lite färg, men till vintern och så tror jag den kommer bli alldeles för mörk, så jag får helt enkelt passa på att testa den här nu när jag har lite färg. Sen köpte jag 3 produkter från Maybelline och 2 av de produkterna var mascaror. Den ena är den här The Rocket Mascara och den andra är The Falsies Volume Express Flared. De har ju lite olika de här Falsies. Men de 2 köpte jag i alla fall. Ska bli jättekul att testa. Och anledningen till att jag köpte de här på Feel Unique är för att de är mycket billigare än i Sverige. Och båda de här har jag varit jättesugen på att testa. Jag tror att de kostar typ mellan 60, 70, 80 kronor eller någonting sånt på Feel Unique. Medan i Sverige kostar det typ en sån här 140 spänn eller vad det är. Så då väntar jag helt enkelt tills jag kunde köpa dem på Feel Unique istället. Och nu är de här. Sen köpte jag även en sån här color tattoo. Och jag har redan 3 stycken sån här. Men just den här har jag velat ha jättelänge. Den här färgen, för den har jag inte.
Nu är det en färg till som jag saknar, eller som jag vill ha som jag saknar, men den fanns inte att beställa när jag beställde, så ja. Men det här är i alla fall On and On Bronze, och jag är säker på att många av er har sett den, men det är en jättefin bronsig färg, och ja, ska bli spännande att testa. Jag ber om ursäkt för min sträckiga hand förresten, jag hade ett problem med en eyeliner så jag fick försökt få fram färg från den, jag glömde att jag hade det, men skitsamma. Jag beställde även ett ansiktsspray, och den kommer från Quadly och heter Beauty Elixir, och det här är nog också en sån som många av er kanske har hört talas om, för det är väldigt känt, och det är som sagt ett ansiktsspray som typ ska lugna huden och liksom fräscha upp och allting sånt, och den har en väldigt, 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 väldigt stark typ örtig doft, så vi får se vad jag kommer tycka. Alltså det blir liksom nästan för starkt, speciellt när man sprayar på det, liksom bara så vi får se vad jag kommer tycka om den här, men om den funkar väldigt bra kanske man kan stå ut med doften, men ja, den köpte jag i alla fall, och jag köpte bara den lilla storleken för jag ville testa på, för de är ganska dyra ändå. Sen köpte jag två produkter från Benefit, och den ena är deras The Real Mascara. Och den här har jag faktiskt på mig idag, jag testar den för första gången nu, och den funkar superbra, så det ska bli spännande att testa den mer. Och jag lär göra en recension om den här, typ ni vet, mascara måndag, så någon gång snart, så ni får se hur den ser ut på, och när jag har testat den lite mer, så kan jag berätta om den. Men som sagt, första intrycket är att den är superbra, och oj, så här ser den ut för övrigt för er som inte vet, och ja. Den andra produkten jag köpte från Benefit är deras Fake Up Concealer. Och som ni kanske vet, eller jag har nämnt det några gånger, så har jag jättestora problem med torra ögonlock, och jag håller typ på att bli galen för det försvinner inte. Men i alla fall, det här är en concealer som har typ nästan som en ögonkräm i sig. Det ska liksom vara vårdande för ögonen samtidigt som det täcker. Och den ser ut så här, jättesnygg förpackning. Och sen i här, så jag kommer visa det närmare här i en ruta, men här så är det alltså i mitten så här själva concealern, och sen runt om är det typ något så här vårdande, alltså som sagt mer som en ögonkräm. Och det här ska alltså förhindra liksom att det creasar sig och liksom ser torrt ut och kakar upp sig under ögonen, vilket jag har stora problem med nu eftersom jag är så himla torr både på och eller både på ögonlocken och under ögonen. Så jag hoppas att den här ska funka bra. Jag har inte testat den än, men det ska bli jättespännande att testa verkligen, och jag säger det om allt, jag ber om ursäkt, det bara kommer liksom. Och det var allting som jag köpte på Feel Unique, och sen så har jag två produkter, väldigt spännande produkter från Beauty Bay. Och det är två stycken nya ögonpaletter, som om jag behöver det liksom, nej. Det är två stycken, och den ena har jag velat ha jättelänge, och det är den här Stila in the Light palette. Och den här har av en del jämförts med Naked-paletten. Eller Naked-paletterna, för det är så naturliga färger. Men många tycker att den här är ännu bättre. Plus att den dessutom är billigare. Jag har betalat 250 för min på Beauty Bay. Så jag ska visa er hur den ser ut. Här har ni den. Superfin förpackning så här i kartong. Och sen när man öppnar så har man en spegel. Och sen själva paletten. Och så får man även med en ögonpenna. En brun eyeliner som jag bara swatchat hittills, men den var jättekrämig och kändes jättehärlig. Och sen här som sagt är själva ögonskuggorna, så det är 10 stycken och väldigt naturliga skuggor så. Och jag swatchade de här igår, så har det inte redan kommit upp ett inlägg så kommer det ett inlägg med swatches av de här skuggorna på bloggen. Har det kommit ett inlägg så kommer jag lägga länken här nedan, och annars om ni är nyfikna eller bara att ni håller utkik så borde det komma snart. Men i alla fall, det är som sagt 10 skuggor, både matta och skimriga, och en glittrig eller två kanske. Och de är superfina, speciellt den här, alltså det här är stjärnan i paletten, den är helt fantastisk. Kitten heter den. Och ja, den är så otroligt fin och jättepigmenterad och jättekrämig, och ja, den ska bli spännande att testa på ögonen. Men annars så, de matta skuggorna kändes lite mesiga, alltså de var,
det var bra pigment i dem, men om man jämför med till exempel Naked-paletterna så tyckte jag inte att de var lika bra. Men alla de som är skimriga och så, de är jättekrämiga, jättepigmenterade och jättehärliga. Och ja, jag ser verkligen fram emot att testa den här paletten och se vad jag tycker. Sen så har jag en till palett som jag verkligen har längtat efter. När jag såg den här första gången så blev jag helt kär i förpackningen. När jag beställde den här så hade jag egentligen inte sett några direkta swatches och så, för den är väldigt ny. Men under tiden jag väntade på att paketet skulle komma så kom det flera recensioner och alla sa att paletten var helt fantastisk, jättepigmenterad och allting, och då blev jag extra exalterad. Och ja, här har ni den. Det är Too Faced Pretty Rebel och den ligger fortfarande i kartongen här som ni ser. Och alltså det här är nog den vackraste, det är den vackraste paletten jag någonsin har sett. Alltså den är så himla fin här. Oh, ser ni hur den liksom blänker och skimrar? Den är så jädra snygg. Så går det så här som tyg grejer över och oh, och den känns så här ordentlig och ja. Och sen när man öppnar så är den lika snygg inuti och har en spegel och grejer. Och sen här har ni 10 skuggor. Och det är några så här jättefärgglada och sen några mer naturliga. Och de här är också swatchat och de finns redan på bloggen. Så jag kommer länka här nedan så kan ni gå in och kolla om ni vill se swatches och så. Men alla skuggorna är jättepigmenterade, jättekrämiga, jättehärliga och skitsnygga. Och ja, märks att jag är exalterad över den här paletten? Eller ja, nej, den är så jädra fin och jag ser fram emot att testa den ordentligt och leka loss helt enkelt. Så ja. Sen så har jag bara en sista grej att visa er och det är något som jag beställer från HQ Hair. Och det är en produkt från NARS, det är den första produkten från NARS som jag kommer testa. Och det är deras Sheer Glow Foundation. Jag har varit jättenyfiken på den här foundationen och den färgen som jag trodde skulle passa mig bäst, för jag sökt lite och så, har varit slut ganska länge på HQ Hair. Men nu hade den kommit in igen och då bestämde jag mig för att passa på innan den tar slut igen och beställa hem den. Och här har ni foundationen. Jag har inte testat den än, men jag har inte ens känt på den eller någonting, så jag har ingen aning om vad jag kommer tycka. Men jag tycker förpackningen ser väldigt lyxig och känns väldigt lyxig i alla fall. Det enda jag stämmer på är att det inte finns någon pump, men det visste jag redan innan så det var liksom ingen nyhet för mig. Men det ska bli jättekul att testa verkligen. Jag hade precis slutat filma och skulle gå och kolla posten och då hittade jag en till produkt där. Så då tänkte jag, då kan jag lika gärna sätta på kameran igen och bara filma lite snabbt vad det var jag fick hem. Och det var Isadoras Undercover Face Primer. Och den här fick jag hem för jag blev utvald till testpanel för den här produkten. De hade så här på deras blogg att de behövde testpersoner för den här produkten. Och jag anmälde mig och hade tur att komma med. Så den kom alltså nu precis och det ska bli jättekul att testa. Jag fick en liten informationslapp här och där den ska göra är att dölja ojämnheter, ge fukt, minska rödhet, reducera svullnad, motverka blank hy, dämpa pigmentfläckar och så ska den passa alla hudtyper. Så det ska bli jättekul att testa. Den har ju, den lovar ju mycket om man säger så. Så vi får se vad jag tycker helt enkelt. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Och nu tror jag inte det blir några hauls på ett tag. Jag har beställt ett par till grejer. Men jag vet inte hur lång tid det kommer ta innan de kommer. Så kanske kommer någon mer haul de närmsta veckorna. Men annars så ska jag se till att ladda upp lite annat än haul-videos. För jag förstår om det kanske blir lite tråkigt. Men det var i alla fall allting som jag ville visa er. Och som sagt, jag är så himla exalterad. Alltså, jag vet knappt vart jag ska börja testa. Så ja. Men ni får ha det så jättebra. Och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa.